just close my eyes and think of you. When I'm sleeping with someone new, I can't help myself, I wanna hit you. Still feel the way I feel when somebody calls you mine. Are you sleeping with someone new? Someone new, Ja, då säger vi varmt välkomna till TIN Fonders investerarkväll 2024. Tack så jättemycket för att ni kom hit och tack för att ni stod ute i kylan och köade. Fantastiskt kul att se. Det här är 5:e året vi gör den här investerarkvällen. Också 5:e året jag får äran att stå här att moderera den här kvällen. Jag heter Matilda Karlsson och jobbar som aktiemäklare på Pareto Securities i vanliga fall när jag inte hjälper TIN och gänget att hålla i den här kvällen. Idag har vi en spännande kväll framför oss. Utanför arenan så står Fractal redo, vi har Paradox redo och vi har BioGaia redo som står och visar upp sina produkter. Och det är ju 3 portföljbolag i fonden, så passa på att träffa dem. Och jag vet också att Paradox är och demar sitt spel City Skyline 2. Så passa på att testa på det ute i Space Club. Men innan ni går och gör det så har vi ju spännande intervjuer här ikväll. Vi har Martin Karlsson från Evolution, vi har Hannes Wallin från Fractal och sen såklart så har vi ju Carl Armfelt, Erik Springhorn, förvaltarna bakom TIN Fonder som ska gå igenom året som varit och 2024 som kommer nu. Vad kan man förvänta sig och vad ska man satsa på? Innan vi drar igång kvällen så vill jag välkomna upp TIN Fonders VD Thomas Lundmark. Ja, ny lokal, 5:e året. Helt fantastiskt att se så många ansikten. Och jag vet att ni verkligen har kämpat i kyla och väder, köat och några har åkt väldigt långt. Jag tror vi har folk från Norrbotten och Skåne och resten av Sverige, så det är riktigt kul att ha er här. Och det är inte bara investerare utan även samarbetspartner och gäster som har kommit hit idag. Men tittar vi då varför vi är här. Vi har ju passerat ett nytt år och vi kör ju det här för 5:e gången. 23 var för oss på TIN ett år som verkligen var en stor berg- och dalbana. När jag gick på semester tidigt i juni, då var båda fonderna ganska kraftigt upp. För att sen i slutet av oktober har i alla fall TIN Ny Teknik tappat ganska mycket i värde. Men sen såg vi lite grann ett ljus ändå och TIN Ny Teknik, den nordiska fonden, kämpade sig upp över vattenytan. Men det var inget toppenår för TIN Ny Teknik. Den globala fonden hade en lugnare resa och levererade ändå 21%, vilket vi ändå tycker är rimligt med tanke på vår mix med teknik och hälsa. Men personligen ser jag ändå ganska positivt på framtiden. Och de som har hört mig tidigare vet att jag oftast är positiv, så att det är inget konstigt med det. Men tittar man lite grann för oss andelsägare så bolagen vi har i våra fonder har levererat fantastiskt bra. Och några av dem får ni träffa senare idag. Vinsterna har ökat, omsättningen har ökat, men aktiekursen har stått ganska så still. Framförallt i den nordiska fonden. Det innebär ju att värderingarna är betydligt lägre i fonden. De är ju faktiskt numera på 10-årslägsta om man tittar på kollektivet som helhet. Så någonstans tycker jag att det känns lite kittlande. Sen har vi haft ett utmanande läge både makromässigt och geopolitiskt. Men
det tyckte vi också sista delen av förra året, att man ändå såg tendenser att räntorna gick åt rätt håll. Riskaptiten började komma tillbaks och det gör ju någonstans att jag ändå är försiktigt optimistisk och hoppas att ni ska våga titta på våra produkter igen lite mer noggrant. För jag tror att det kan bli en ganska trevlig resa med brasklappen att man ganska ofta har fel när man tror någonting. Men jag vill också, precis som Matilda sa, passera gärna våra fantastiska bolag som är här idag. Det är bolag som vi inspireras av, deras innovationskraft och gör vår vardag glada. Så jag hoppas att ni tar er tiden, minglar lite, ställer frågor. För jag tycker det är jättespännande med både Paradox, Biogaia och Fractal som är i rummet här uppe senare. Men nog om det. Ni ska inte behöva lyssna på en tråkig vd något mycket längre. Nu är det dags att kicka igång kvällen. Och jag lämnar med varma ord över ordet till Matilda som är vår moderator ikväll. Tack så mycket att ni är här. Ja, tack Thomas. Och nu är vi igång. När vi sedan lämnar salen så förstår jag ju såklart att ni vill gå till Space Club och testa på City Skylines 2. Då har jag fått klara instruktioner om att den här publiken ska ta den vägen och den här ska ta den vägen för att underlätta diverse trängsel. Ja, men nu som sagt är vi igång. Ett tumultår, säger Thomas. Jag vill såklart veta vad Carl Armfelt och Erik Springhorn har att säga om börsåret och fondens utveckling. Så med en varm applåd tycker jag vi välkomnar upp Carl och Erik. Ja, välkomna upp på scen. Tackar. Hur har det här året varit för er 2023? Ni kan väl berätta för oss, hur har det varit att gå igenom det här året? Jag tycker att det är något jag kommer att tänka på i den gamla filmen Groundhog Day. Jag tycker det var lite Groundhog Year. Du ska alltid ge massa gamla anekdoter. Du får förklara vad du menar. Jo, att du vaknar upp och allting är detsamma. Ungefär, jag kommer ihåg när vi satt här sist för ett år sedan. Då hade vi haft en fruktansvärd höst, men sett lite ljusning. Och apropå vad Thomas sa om värderingar, vi har identifierat 4 punkter de senaste 10 åren där värderingarna på småbolag i Norden generellt har varit så låga som de var då. Det var ju i covid-paniken och sen, om någon som kommer ihåg, flash crash 2014. Och så nu i höst igen då. Och så hade vi haft uppgång, fint som Thomas var inne på. Sen, alltså, tydliga vibbar av panik. Vi såg investerare som var ganska apatiska. Ingen gjorde någonting. Man bara satt och stirrade på aktiekurser som gick ner. Och sen då lite förlösande uppstuds igen då. När sentimentet vände lite grann. Så det var inte lika mörkt som 2022, men det fanns aspekter av det som ändå framförallt under hösten då. Och vi ska diskutera det här mer sen, men Carl, kan du inte guida oss igenom er presentation och hur året har varit? Ja, vi hoppar igång. Ska vi se. Vi tänkte faktiskt börja med den här grafen. Och varför har vi valt den då? När vi är ute och träffar bolag så blir man otroligt inspirerad. Vi har en enorm innovationstakt där ute. Och det har ändå varit 2 viktiga händelser de sista 3 åren som har präglat våra bolag i synnerhet mycket. Och först och främst tycker jag att man måste nämna ChatGPT. Det är något som har påverkat aktierna, inte minst i World Tech, väldigt mycket. 2023 var året av AI. Och någonstans så blir ändå ChatGPT iPhone moment för generativ AI. Det som också är spännande är att innovation som står på axlarna av tidigare innovationer. Och det är maskininlärning, det är molncenter, det är internet, det är persondatorn och det är en kedja av händelser som går tillbaka till mikroprocessorn.
Så någonstans så är det väldigt mycket som förändras i en hög takt. Och jag tycker det var lite kul då, för förra året så var Fredrik Wester här. Han fick ju frågan, hur ser du på generativ AI? Och det var ju faktiskt ett område som vi själva funderade på mycket för ett år sedan. Vad kommer hända med dataspel? Och det vi kan säga nu ett år senare, det är att generativ AI är något som förändrar många bolag. Men förändringen blir nog mycket bredare och mycket djupare än vad vi hade trott. Så det är en väldigt stor förändring. En annan sak som är intressant med ChatGPT och generativ AI är att till skillnad från Bitcoin så träffar man väldigt få personer som inte tror att det kommer att förändra mycket. Så för alla våra mjukvarubolag så tycker vi att det är en väldigt stor märkeshändelse och att det är fortfarande kanske första kilometern i ett maraton. Man inser ständigt, om man är lite nyfiken, så märker man också att det är väldigt många som inte är teknikintresserade som använder sig av ChatGPT. Och jag tror både det här och nästa år, dels kommer man få se vinsterna, men man kommer också se hur större bolag börjar anamma det här. Inte minst kanske medicintekniksektorn, där man tvingas att använda stänga datarum och inte använda sig av publika tjänster som ChatGPT, som också använder sig av stora språkmodeller. Men vi tycker verkligen att det är något som är viktigt att framhålla. Vid sidan av ChatGPT har vi också sett en del parallella innovationer. Och det är då framförallt inom hälsa. Innan jag går in på det så måste jag tror vi var lite slarviga där och måste ju framhålla att det vi säger här på scen är våra egna reflektioner, spekulationer, åsikter och inte att anses som någon rådgivning. Det är ändå viktigt att vi får med det. När det gäller hälsa så tycker jag att det finns ett tydligt iPhone moment för genterapi och mRNA, och det är covid. Någonstans mRNA-teknik det uppfanns runt på 90-talet tror jag, men det har varit rätt knöligt att det innehållit 10 000 olika steg för att skapa det här. Och det har någonstans, innovationen är kanske inte någon uppkomsten i sig själv, utan den är faktiskt blir genomgripande adoption. Att Wrights lag med kostnadssänkningar kommer till en punkt där det faktiskt blir allmänt användbart. Så jag tycker BioNTech är ett bra exempel. De var en av 2 riktigt stora bolag inom vaccin för covid. Nu har de en pipeline på över 20 olika projekt. Allt från sickelcellanemi till tuberkulos till och det som kanske fått mest uppmärksamhet av cancer. Och en särskilt svår form av cancer, det är så här, bukspottkörtel, pankreascancer. Det är i princip bara en dödsdom för inte så länge sedan. Det är fortfarande, även om behandlingen har gått bra, så är det fortfarande kanske bara 1 av 8 som överlever efter 5 år. Nu har man då sett ett sjukhus som tillsammans med BioNTech gör operation, man opererar bort cancern. BioNTech gensekvenserar den och med skapade ett mRNA, personaliserat mRNA-vaccin. Så som man först då skjuter in ett läkemedel som hindrar cancercellerna att motstå immunterapi, och så in med vaccinet, och det har visat väldigt, väldigt lovande resultat. Ett annat konkret exempel är att 2 andra bolag som är noterade, Vertex Pharma och CRISPR, har tagit fram ett första FDA-godkända läkemedel mot sickelcellanemi som har en genterapi som kan bota det tillståndet. Det är ett stort överlapp mellan sickelcellsjuka och malariaförekomst. Så att den här genförändringen är ett skydd mot malaria, men det ger då andra komplikationer som gör att man får en sämre prognos rent hälsomässigt, livslängdsmässigt. Det är ett stort omött behov. Och kan man då liksom gå in, klippa, klistra i de här generna och förhoppningsvis över lång tid, kanske inte för evigt, men ändå få de här riktigt sjuka patienterna att se ett normalt liv. Det är någonting vi aldrig sett förut. Som sagt, även här så står ju den här forskningen på ryggen, på axlarna av generationer av annan forskning. Men det är först nu vi ser de här riktigt superfrukterna av kombinationen av datakraft och biologi. Det är enormt spännande.
Någonstans, om man ska ändå lämna flummet och komma ner och vara lite mer konkret. Det blir kanske lika utmanande och svårt för oss att veta vilket av de här forskningsprojekten som blir en riktig vinnare, 1000x i portföljen. Men det konkret så ser vi att det här kommer påverka positivt. Liksom tillväxt och vinsttillväxt i alla underleverantörer till de här projekten över tiden. Om vi då summerar 2023 och börjar med TIN Ny Teknik, så det var ett väldigt slagigt år. Under våren så var det faktiskt upp 12%. Sommaren och oktober var väldigt tufft, så gick från plus 12 till minus 14 på bara 3 månader. Och sen hade vi en period under hösten då med en återhämtning, lite högre riskaptit. Så vi stängde året på plus 4%. Tittar vi på bolagen då, så hade de i genomsnitt en omsättningstillväxt som var på 21%. Och vinsterna växte till och med mer än så. Så det blev 3:e året i rad där både omsättning och vinst i portföljen växte snabbare än aktiekurser. Så ett väldigt slagigt år, men vi känner ändå att under året så har ändå klimatet för mindre bolag förbättrats. Så trots mellanmjölk avkastningsmässigt så känner vi lite mer trygghet och lugn nu jämfört med ett år sedan. World Tech hade ett väldigt annorlunda år. Fonden investerar i teknik och hälsa. Tittar man på svenska IT-bolag så var de i snitt ned 18% 2023. Kollar man på amerikansk Big Tech så var den sektorn upp 33% 2023. Och tittar man då globalt på hela hälsosektorn så hade den en avkastning på 0%. Så World Tech som både investerar i teknik och hälsa var upp 21. Och det tycker vi faktiskt var helt okej, givet den kombinationen. Och det vi också tycker är att den här kombinationen med lite växeldrag är väldigt attraktiv över tid. Och det har vi sett inte minst i år. För att starten 2024 så har faktiskt hälsa varit den absolut bästa sektorn globalt. Och det har varit positivt både för TIN Ny Teknik och för World Tech. Så att kanske då tittar man på värderingar och ska vara lite taktisk och kortsiktig så ser faktiskt hälsobolagen lite extra spännande ut i World Tech just nu. I World Tech så var omsättningstillväxten något lägre. Det är lite större bolag, så i snitt var den 17% om man viktar efter portföljpositionsstorlek. Så bolagen växer något långsammare och i World Tech så såg vi också att vinsterna växte mer än 17%. Så bolagen, trots det här makroklimatet, lyckas faktiskt öka sina vinster mer än omsättningen. Kikar vi då specifikt på ny teknik så vi brukar ju prata om skillnaden på process och utfall. Utfall bär väldigt mycket slump. Så det är mycket mer intressant att prata om process. Och här får vi faktiskt, måste vi käka lite ödmjukepaj. För processen att i en optimistisk, efterhand visade sig överoptimistisk värld att öka antalet innehav i portföljen. Det var inte rätt medicin. När det är en sån kraftig omställning till en ny regim på marknaden med pessimism, då går alla korrelationer till ett. Och man kan inte gömma sig i fler innehav. Utan dessutom, ju mindre bolag, som vi varit inne på tror jag förra året, desto mer likviditetsproblem kan det vara för aktiekursen om man ser en påverkan neråt. Så någonstans så har det varit en rättning mittåt och tagit ner antalet innehav i portföljen även i år och fokuserat stenhårt på lönsamhet, kassaflödespositiva bolag. Vi har ett litet knippe företag, runt 5-6% av portföljen, som vi kallar det med investeringsfas. Det är bolag som har tillväxt, de har visat positiv ebit men de har inte riktigt levererat på kassaflöde. Och vi har skämtsamt då den heliga treenigheten av Cint, Sinch och Embracer som hör till den här kategorin. Någonstans så ser vi i det där dagliga svinget upp och ner, räntor och så vidare att den lilla gruppen, det är de som var liksom mest högoktaniga. Så att det kommer varken vara liksom make or break för portföljen, men det kommer vara ett intressant inslag i den större bilden av bevisad lönsamhet. Kollar vi på utköp så har det varit 2 stycken i år.
Det är Meltwater och Adevinta. Adevinta, om man ska säga något om det, så var det väl lite skräckblandad förtjusning. Det var en budkurs som gjorde att det blev en väldigt bra affär för andelsägarna. Men samtidigt så tycker vi ibland att det är tråkigt när framgångsrika bolag som ändå passar på börs försvinner iväg. I Adevintas fall så hade de inte så stark bolagsstyrning. Vi tyckte att styrelsen var lite svag och de två av de största aktieägarna var det också att fortsätta in i privat miljö. Vilket vi inte tror var optimalt för den budkurs som kom. Så att det var lite blandade känslor. Men summa summarum så givet budpremien så blev det ändå en bra affär och det är det viktigaste. Om något så tror vi ändå att aktiviteten med utköp kommer bli högre 2024 än 2023. Man märker att det finns väldigt många private equity-bolag som räknar på börsbolag och att det skapat ett visst möjlighet till arbitrage. Tittar vi på lite transaktioner sista kvartalet bara, så har antalet transaktioner inom mjukvara ökat dramatiskt. Men det har varit lite mer privat regim. Så vi tror, om något, fler utköp 2024. Tittar vi då på vinsttillväxt så gjorde vi en liten sammanställning de sista 5 åren. Och då har faktiskt TIN Ny Teknik snittat 25% vinsttillväxt per år bland portföljbolagen. Den här 5-årsperioden så är det också något som är unikt. Det är att OMX30 har haft högre vinsttillväxt i snitt än nordiska småbolag och svenska småbolag. Så det har varit lite speciellt, men det är någon effekt av den här makromiljön som varit de sista 2 åren. Så att bolagen fortsätter att leverera väl, men vi har haft stenhårt fokus på bevisade bolag. Så bolag med kassaflöden, bolag med lite längre historik och hellre äga med i det som är bevisat än att hitta något nytt, pyttelitet och spännande. Tittar vi på de 5 största bolagen så kan vi i alla fall nämna några intressanta observationer. Jag tycker det går inte att undvika, jag vet inte om det syns här för alla, men att ett stort bolag, största bolaget i Norden, ska kunna växa med över 35%, 36% förra året och att de har en marginal på över 40%, det är inte så förvånande kanske, de är otroligt välskötta, men att ett sånt gigantiskt bolag ska kunna växa i den takten, det är remarkabelt. Någonstans är väl ingenting som man ska förvänta sig kommer kunna ske över compound över tid, men någonstans så visar det ändå på vilka otroliga möjligheter de har tagit vara på och det finns väldigt, väldigt mycket kvar att växa i för Novo Nordisk, inte bara i diabetes, även i fetma och inte minst hjärta-kärl, där man än så länge bara sett väldigt positiva studier men inte sett någon egentligen omsättningspåverkan. Ett annat bolag på topplistan är Surgical Science. De har ju historiskt växt 50-60%. I år så växer de bara 19%. Men trots att det är ett litet bolag så i dagsläget så har de en väldigt god lönsamhetsmarginal. Har en fantastisk position. De är störst i världen inom mjukvara för robotkirurgi. Här nu bara för några dagar sedan så kom Intuitive Surgical med sin kvartalsrapport som visar att robotkirurgi återigen börjar växa snabbare. Så att vi tycker verkligen att lönsamhet och tillväxt, det är det vi har fokuserat på historiskt, det är det viktigaste. Och hellre ha lite mer av de här toppkandidaterna än att försöka leta efter ett nytt spännande börsbolag. Det har varit ändå fokus under hela 2023. Och sammantaget, jag vet inte om man ska säga någonting om hela laguppställningen. Nej, jag tycker att otroligt robust laguppställning vi har. Jag tror, om vi tänker av de här 5 och kanske topp 10, det är väl inte så att man ska frukta eller hoppas på utköp där, men möjligen lite längre ner i listorna. Kikar vi på TIN World Tech så är ju om AI har förkroppsligat på något sätt så är det ju faktiskt i de allra största bolagen. Microsoft är största innehav här och det är väl ett bra exempel på en tydlig AI-vinnare. Även om Copilot inte har fått de mest bästa betyget så här långt. Men vi har även ökat exponeringen mot sådana som bolag som mår väldigt bra redan av AI-trenden och till exempel Nvidia då, som vi tog in under våren. Om man tittar på utköp här så har ju fonden bara funnits i 3-4 år. Men trots det så har faktiskt 10 av 40 bolag köps ut från börs. Så att här har det skett många fler utköp och det är faktiskt något som har bidragit till avkastningen. Under förra året så var det 3 utköp
Så vi har Pushpay, vårt mjukvarubolag som digitaliserar kollekthåven för kyrkor. Det var Meltwater som var det enda negativa utköpet sedan fondens start, där budet var lägre än IPO-kurs. Och sen även här hade vi ett innehav i Adevinta som också för den här fonden blev en bra affär. Tror väl att amerikanska investerare inte minst har tyckt att Sverige kanske är för nära Ryssland, liten valuta, litet land långt borta. Så märker man att M&A-aktiviteten på amerikansk börs har varit mycket, mycket högre än här i Norden. Tycker ändå också att många utköpen som var under förra året visar på att det finns ett stort värde i mjukvara. Så vi hade inte varit förvånade om det fortsatt är också ganska hög utköpsaktivitet i World Tech. Tittar man då på toppinnehaven så utöver Microsoft så lanserade Take-Two Interactive att de ska släppa GTA 6, förhoppningsvis då Q1 2025. GTA 6 som trailer är det lika många som har tittat på som har använt ChatGPT. Bara sätta det i perspektiv. Det är ett bolag som historiskt varit duktiga på att skapa populärkultur och faktiskt nu släppt en trailer som har setts av fler personer än vi hade kunnat gissa. Så att det är fortfarande, tycker vi, och i synnerhet efter att Activision Blizzard blev köpt av Microsoft, så är Take-Two Interactive det mest intressanta bolaget inom digital underhållning. Nintendo har också haft ett fantastiskt år. Mario-filmen som kom har setts av väldigt, väldigt många. Och det är faktiskt den film i historien som har dragit in en tredje mest sedda och intäktsgenererade filmen animerade. Så det är bara Lejonkungen och Frozen 2 som ligger över listan för Mario. Nintendo har varit otroligt duktig över tid att jobba med sina varumärken och tycker också att en sån film visar på de värden som finns inom varumärken och IP för dataspel. Även Salesforce och Straumann som är två stora innehav har gått väldigt starkt under året. Så att skillnaden mellan World Tech och Tinder Teknik är att i World Tech har vi gjort väldigt få förändringar. Och det är för att det är större bolag, globala champions och många av dem har levererat väldigt, väldigt bra. Så att det har inte varit så stor nödvändighet att förändra många positioner. Ja, här vill vi bara påminna om våra favoritsegment eller sektorer. Det är mjukvara, hälsa och digitala varumärken. Varför gillar vi dem? Man kan kombinera hög tillväxt och hög lönsamhet. Det också passar bra ihop att kombinera som en diversifiering inte minst mellan hälsa och övrig mjukvara. Som vi ser går lite grann i tandem över tiden. Hållbarhet, där tycker vi att det bästa sättet om vi ska kunna ha fortsätta växa utan att tära mycket mer på planeten, det är ju om vi innoverar, om vi digitaliserar, om vi försöker få ut mer av mindre över tiden. Och det finns bara ett sätt och det är innovation. Så där någonstans så har vi lite hållbarhet gratis, men givetvis så jobbar vi så hårt vi kan, inte minst i World Tech med att addera hållbar energi och i all vår förvaltning med det som vi främst kan påverka, nämligen governance, alltså bolagsstyrning. För har man inte bolagsstyrningen på ett bra sätt, då kan man inte göra något hållbart i övrigt heller. Så med det så sätter vi oss på förhörsbänken. Ja, trevligt. Och jag måste bara, för förra året så pratade vi om 2022 som var ett väldigt tufft år för er. Då sa ni att nu är fokus på lönsamhet, nu är fokus på att koncentrera portföljen, nu är fokus på att fortsätta hålla tät dialog med bolagen. Det låter ju som på er att det har varit ungefär samma fokus 2023. Har ni kört på i samma anda, Carl? Vi har gått från 56 till 46 innehav. Och ibland så är det svårt, för att det är små bolag med enorm potential. 2 exempel på microcap som vi har behållit, det är ju Checkin.com och Fractal Gaming. Och det var ju 2 bolag som trots den nya räntemiljön faktiskt hade ett fantastiskt 2023. Både omsättning, lönsamhet, i att de tog steg att bygga ett större, mer välskötta bolag. Så att det har ändå varit tufft att göra sig av med saker. Sen hade vi Viaplay som var förra året. Även stora bolag ibland kan på en kort tid implodera. Där hade vi lite tur. Lyckades faktiskt sälja innehavet på snitt 245 kronor. Aktien handlar idag på 2. Det är inte alltid man har sån tur.
Och när det blir en sån här turbulent miljö, geopolitiskt, makroekonomiskt, så blir det alltid helt nya utmaningar. Så 2022 var ännu svårare för inflektionspunkten. 2023 har vi ändå jobbat ganska disciplinerat. Och de bolag vi gjort oss av med har gått mycket, mycket sämre än portföljen som helhet. Så att vi tycker ändå att den här startgänget är bättre idag än för ett år sedan. Och sen vet vi att någon dag så kommer det komma en lite annan dynamik och då gäller det att vara nyfiken igen att hitta nya goda idéer. Men fortfarande ska jag säga att vi letar inte efter microcap i dagsläget utan det är de lite mer bevisade bolagen fortsatt. Men tät dialog med bolagen är ju viktigt för er som vi har pratat om många gånger och på förra träffen var ju Jensen här på Viaplay och han lät ju väldigt positiv och det var ju inga farhågor eller några orosmoln överhuvudtaget när vi satt här och pratade med honom. Hur har den dialogen varit efter den träffen vi hade och vad var det som fick er att faktiskt känna att det här kommer inte bli bra? Den enda lilla flaggan som man kanske kunde notera för den träffen när han var här var ju att när vi började prata AI var Fredrik Wester bara på det all over it. Liksom. Det finns enorma möjligheter och Anders Jensen var lite mer så här, jag har ingen aning. Inte för det. Men det var ju en sån liten flagga. Utan anledningen till att vi avyttrade Viaplay var ju dels från början då att dollarn var så stark. Vi såg att det skulle ha en väldigt kraftig påverkan på deras kostnader helt enkelt. Och någonstans så var Viaplay-aktien, det var inte en libero i portföljen men det var inte vad vi uppfattade som ett mer stabilt växande bolag någonstans med etablerade kassaflöden och förvånande nog tv-intäkter som fortsatte. Så plötsligt bara så försvann de uppenbarligen. Så någonstans så hade vi, det var väl lite tur, men det var också, fanns också diskussionen nu om han hade varit kvar hade varit ganska Men vad har ni, hett, om man säger. Carl, vad har ni satt för tryck på bolagen? Hur har er kommunikation varit med bolagen? Största förändringen har varit, den eviga sanningen är att om man är ute och träffar bolagen och lägger mycket tid och energi på att spendera tid med entreprenörer och förstå deras produkt, då gör man bättre beslut. Det har inte förändrats. Största förändringen för oss det är väl när bolag är dåliga på att kommunicera eller bolag inte förstår hur aktiemarknaden funkar och tar in kapital på ett dåligt sätt. Då har inte vi varit lika trevliga som historiskt. Nej. Utan då har vi blivit väldigt frustrerade. Några få gånger har vi skrivit ett publikbrev och i flera tillfällen så har vi haft en väldigt tät dialog med bolagen och försökt verkligen ge våran åsikt. Det är ibland svårt att påverka bolag, men när bolag har varit dåliga på att kommunicera eller varit dåliga på att finansiera sig, då har vi varit mycket mindre trevliga än historiskt. Det har ändå varit en stor förändring både 22 och 23. Så att lite tuffare attityd kan man säga. Och 2022-2023 är ju 2 år som har präglats av att många bolag har haft det tufft, det har gått dåligt. Vad skulle ni ge för tips till investerare och publik som sitter här? När är det dags att ta en exit? Vad finns det för tecken? En reflektion på det temat är ändå att för bolag som ännu inte har nått till lönsamhet, som dessutom har ett finansieringsbehov, då ser 2024 ut att bli tufft fortsatt. På grund av att om man behöver ta in pengar, hur ska man göra det? Möjligheten att göra det på ett vettigt sätt ur en styrkeposition, framåtlutat, göra en riktad emission som är offensiv, man gör någonting bra, något värdedrivande. Det är något helt annat än att någonstans tvingas till en företrädesemission som kan suga ner aktien mot emissionskursen och därunder. Det är ingen trevlig riskscenario. Någonstans, det är väl någonting som verkligen håller oss tillbaka från att titta på de mer icke bevisade bolagen. Men kapitalmarknaden har ju kommit tillbaka, som ni säger. Vi har börjat se både transaktioner, företrädesemissioner, riktade emissioner. Tror du inte att 2024 att de här passiva investerare, att det finns mycket pengar som vill in i marknaden än att det kommer vara lättare att ta in kapital nu? Jo, det finns ändå bolag som växer 30% per år, har en ebit-marginal på 30% och har en product market fit.
Och nu ser man en värdering att man tittar inte in i 2025 eller 2026 när man värderar de här bolagen. Man tittar på 2024. Så du får så mycket gratis. Så definitivt, jag skulle säga att den sektorn som vi, ett antal bolag, framförallt inom medicinteknik, där har följt bort intäkter för covid. Det som hänt då är att de har historiskt växt 20-30% och i år så växer de 0. Men fortfarande så har de bolagen fortfarande en marginal på 25% och tjänar mycket pengar och kan göra återköp och utdelningar. Så de kanske har ett förlorat tillväxtår. Det kan man titta på. Men att titta på något bolag som inte har hittat affärsmodell och det sker massor mystiska saker, där tror jag även i dagsläget så är aptiten ganska låg. Sen är det viktigt då att IPO och börsintroduktionsmarknaden kommer igång. Och Rusta var ändå en framgångsrik börsintroduktion. Så där finns det ju också nog, kommer att komma ett antal intressanta bolag. Och vi har väl träffat ett fåtal riktigt intressanta bolag. Förra veckan var tyvärr ett av dem som försvann iväg i privat miljö. Men, så det kommer att komma ett fåtal intressanta IPOer. Men även där då så kommer nog, det är ett annat skifte. Många fick brevet för 2 år sedan från Private Equity som skrev om att man måste fokusera på lönsamhet. Och det kommer att gälla alla de här börskandidaterna också. Kommer ni vara sugna på IPO:er eller kommer ni vara avvaktande och se hur det utspelar sig på börsen sen? Eller hur? Har ni någon strategi där? Ni är inne på process mycket. Hur Nej, men vi är nyfikna människor så att vi kommer att försöka träffa alla vi hinner. Och speciellt de som ser väldigt lovande ut. Det finns några stycken som jag tycker är väldigt intressanta. Som sagt, tyvärr var det ett som hade kört en så kallad dual track. De lät bolaget träffa sådana som oss och även då private equity-köpare. Så att det var ett bolag som verkligen hade passat bra på börsen långsiktigt tror jag. Men det kommer fler. Det är det som är det fina med vår verksamhet, att man behöver inte gråta över spilld mjölk utan det kommer nya möjligheter hela tiden. Vad har ni för nya idéer nu? För att ni har ju en koncentrerad portfölj. Känner ni någon oro där att om börsen vänder, att det blir ett kanon 2024, att ni laggar index och laggar börsen? Carl? En sån faktor som är lite nervös här, det är ju att om dollarn skulle försvagas plötsligt mycket, vad händer då? Då ser ju tillväxten ut i kronor som mycket lägre. Och där märkte vi ändå att ett antal bolag förra året så såg rapporterna lite bättre ut tack vare en väldigt stark dollar. Men i övrigt så över tid har man bolag som växer lönsamt, då alternativkostnaden för oss, någonstans har jag ändå sett att räntemiljön håller på att normaliseras. Det är inte optimalt för tillväxtbolag när räntan går från 0 till 5. Kan den vara 3 och bara lite stabilt, då fokuserar man lite mer på bolagsvinsterna. Så det man inte vill, det vill ha de här extremiteterna, det blir så otroligt tvära slag. Så det är bara lite normalt klimat, då det räcker för oss. Vi måste inte ha någon räntenedgång för att vara glada. Utan bara lite lugnare hade varit skönt. Sen så vet man inte om Trump ska gå och bli president och så vidare. Så att det nya normala kanske är att man alltid måste leva med. Ja. Men har ni några nya idéer ni kan dela mer av? Nej, det vore ju fel att liksom prata om vi kommer köpa bolaget X. Nej, det behöver ni inte göra. Nej, om vi tar en sektor så medicinteknik och hälsa. Medicinteknik och hälsa, alltså sådana bolag som har som Carl säger, verkligen inte fått mycket stryk för att de ser en finansieringscyklisk nedgång i intäkter. Där du har haft en venture capital-driven tidigare boom som har vänts till nästan inga VC-investeringar i biotech. Vilket gör att alla de biotech-kunderna hela vägen upp i etablerade läkemedelsbolag. Alla tänker då måste vi hålla i budgeterna. Då ska vi inte köpa lika mycket från de här underleverantörerna. Där tycker jag att absolut. Där finns det ju säkert mycket nytt vi kan titta på också. Techåret i övrigt då, Carl. Vad är din känsla 2024? Vad blir det nya? Vad är intressant att kolla på? Vad ska man ta med sig? Lite fler utköp. Annars, som tidigare år, bolag som levererar bra resultat. Performance, det är plåster på alla sår. Kanske att det blir ett lite enklare klimat för bolag att faktiskt göra en bra vinstutveckling. Det känns ändå som att 2022 och 2023 var otroligt tuffa år ur många perspektiv. Så det kanske blir lite lättare klimat för småbolag. Det andra som blir viktigt är faktiskt riskaptiten för svenska småbolag. Det påverkar oss ändå väldigt mycket. Och vi såg under förra året att det var mycket internationella artiklar om skjutningar i Sverige.
väldigt många utländska investerare som var väldigt nervösa. En svag svensk krona. Och då kanske man trodde att utländska institutioner tänker att okej, svenska kronan försvagas, då vill jag köpa mer Fortnox. Nästan var det tvärtom då. Det var väldigt tydligt att när svenska krogarna följer ett bolag som Fortnox. Och jag tycker Fortnox är ett väldigt bra exempel på ett svenskt småbolag som ändå mäter lite riskaptiten för utländska investerare. För de har under en lång period varit marginalprissättare i den aktien. Så om något, så ett bra år för hälsa och ett år där kanske riskaptit för svenska småbolag normaliseras något. Det är väl de två kanske tydligaste trendspanarna om man skulle få välja något. Blanka rapporter, vad tror ni om det? Kommer vi behöva dras med det 24 också? Det är en affärsidé i sig, så det är klart att vi kommer att få se en och annan sån. Definitivt. Jag pratade med era kollegor förut, som ni delar kontor med. Så jag frågade faktiskt, hur har 2023 egentligen varit enligt er? Hur har humöret varit? Vad tror du de svarar? Jag tror någonstans det funnits lite nervositet kring ekonomin, räntor, bolån. Man känner ändå att det har varit geopolitisk spänning. Och den här återhämtningen som skett under hösten, under första hälften av hösten, så var inte den så grundad. Folk var ändå väldigt nervösa. Och där känner man väl kanske att det nu börjar lugna sig lite. Så att, lite mer tillbaka till en slags normalläge. Och någonstans alla de här centralbankerna, de kör sin bil väldigt mycket med blicken i backspegeln. Vi ser ändå att de här inflationssiffrorna ser lite bättre ut. Och det är ändå något som vi också måste titta på och förhålla oss till. Så lite mer normalisering, det är väl det man hoppas på under hela året gradvis. Ja, för de sa att ni har hållit väldigt god ton faktiskt. Under både upp- och nedgångar och performance som har varit bra och dålig. Så de ger er lite beröm där att ni har fortsatt att kämpa på, och sen så berättar de om det är någonting riktigt viktigt, då går de alltid iväg och pratar. Var det? Ja, men om någonting, ni ska prata ihop er om någonting, då tycker era kollegor att då går ni iväg och pratar i stängt rum. Så ni har fortsatt hållit... Det har varit lite fler tuffa samtal med bolagen under förra året, det kan jag konstatera. Ja. Det har varit en tydlig trend. Men ni har hållit upp humöret, så kan vi sammanfatta det. Absolut. Det är något skämt, något skratt varje dag. Absolut. Det är viktigt, man ska ju gilla det man gör. Med de orden tycker jag att vi ska lämna över till Martin Karlsson som är VD på Evolution. Så vi tackar Carl och Erik, ni kommer att sitta kvar här, men så välkomnar vi in Martin. Ska jag dra bak där lite så? Ja. Hej. Välkommen. Hej. Slå dig ner. Hej. Tackar. Välkommen Martin. Tackar. Kul att du ville ställa upp. Jag fick höra att du gör inte så många live-framträdanden. Du gillar live-casino men inte live-framträdanden. Nej, jag gör inte så många framträdanden. Jag fokuserar på att driva bolaget. Och, det blir ganska många förfrågningar. Men jag är väldigt glad att vara här. Det är fantastiskt att se alla. Men det blir inte så många. Nej, det blir liksom när ni på kom annat. till börsen först, då sa ni ju att ni inte skulle prata med media. Men det har ändrats lite grann. Hur kommer det sig? Ja, det var, i början där så var vi inte så talföra med media. Vi gjorde väl inte så mycket överhuvudtaget. Vi hade väl knappt kvartalsrapporter. Men vi håller väl oss just nu på det som ett minimum som man måste ha i den storleksklassen vi är. Och vi kör våran telco, vi gör våra intervjuer och träffar media sparsmakat. Ja. Jättekul som sagt att du är här, och vi ska ju fokusera framförallt på live-casino där ni är marknadsledande. Och vad är det egentligen som är så svårt med live-casino? Vad är det som gör att ni lyckas hålla er starka position? Ja, men det är en fantastisk produkt. Det är en otroligt komplex produkt. Det är en mänsklig parameter där det är fullt med människor som ska se till att det fungerar. Det är inte bara en game presenter som står och gör någonting, utan det är customer service och alla som ska sitta runt omkring. Sen är det hög grad av teknik som ska passa ihop det här. Och sen är det low latency video distribution som vi förmodligen är störst på i världen. Eller en av de största i världen. Där vi sub-second ska leverera den här videon och ett användarsnitt till vem som helst, var som helst i världen. Och att få allt det här att sitta ihop, det är otroligt komplext. Det är det. Och många försöker och det blir inte riktigt så bra. Och vi har en ambition att göra det bäst av alla. Vi ska prata lite om din ledarstil också och kulturen på Evolution och hur ni lyckas ha den här innovationstakten och lyckas
behålla er position. För Hannes som kommer senare, han var ju med och grunda Fractal. Du har inte grundat Evolution. Nej. Hur kommer det sig att du tog vd-posten? Ja, det är bara tillfälligheter. Jag träffade ägarna, visste inte mycket om Evolution. De förklarade vad de har gjort. Fantastisk potential, såg möjligheterna. Otroligt duktiga grundare som har skapat det här. Och jag såg att det här är någonting som jag kan bidra till och driva framåt. Och för det är viktigt med innovationen. Jag fortsätter att komma tillbaka till det, men jag tror inte att man förstår hur svårt det är att göra live-casino och få allting att klaffa. Jag lyssnade på en föreläsning med er CPO Todd. Och han beskrev det ju som att först så är det ju on-cam. Ni ska anställa alla de här dealersarna. Ni ska se till att de lär sig hur det fungerar. Alla spelen, alla regler. Ni ska se till att de är sams, att det är god stämning, att de inte är ledsna och inte sura. Då gör de misstag och det kostar pengar. Sen ska det vara data, det ska vara övervakning, det ska vara chattar, det är en otrolig apparat. Ja. Vad är liksom mest kritiskt i hela den här... Att få det att hänga ihop. Om ni tänker er, ni kanske alla har sett den här japanska i Tokyo, den här övergången där alla går, det är 1000 personer som korsar i alla håll och kanter. Eller en flygplats. Det påminner väldigt mycket om det. Du har en shift change i en studio så är det flera tusen människor som ska komma och gå. Alla ska till rätt ställe. Det är flygplanslika skyltar, du ska dit. Men sen ska tekniken fungera. Allting ska hänga ihop. Det är en hel värld. Det är nästan som en liten stad inne i Evolution. Där allting ska hänga ihop och fungera tillsammans. Det är otroligt fascinerande. Det är väldigt roligt och det är många unga människor. Sen för att hålla liv i Evolution och fortsätta den här entreprenöriella resan och att man ska utveckla. Det är någonting som måste komma från alla i bolaget. Att man får aldrig stanna upp. Man måste framåt. Man måste erkänna sina misstag och fortsätta vilja göra någonting bättre. Alltid se till att göra lite bättre idag än vad jag gjorde igår. Om alla försöker göra det, då blir det 20 000 personer som flyttar bolaget. Och den känslan måste skapas in i ett bolag som har den här positionen. Om man släpper den, då blir man complacent, man blir fat and happy och då dör ett bolag. Man måste hela tiden framåt. Det har Evolution. Och hur gör du som vd och ledare för att bygga den här kulturen? Ni är 17 000 anställda. Ja, 19. Ja, det är otroligt många. Ja, det är några stycken. Du är på toppen. Du har några runt dig. Sen har de några under sig som har några under sig. Hur sipprar det här ner? Vad gör du som chef? Liksom? Det första du måste börja med, det är ju att börja med dig själv. Om du vaknar mitt i natten så ska du vara paranoid, stressad över att du inte har kvar den känslan. Du måste börja med att göra exakt det du förväntar dig av alla andra ska du göra själv. Om du förväntar dig att folk ska jobba hårt, då ska du jobba lite hårdare själv. Och se till att alla som är runt omkring dig förstår att jag gör det som jag vill att ni ska göra. Och då kommer folk följa det och det kommer sippra ner. Det tar tid, det går inte på liksom ett halvår, men du får den känslan i bolaget. Alla vill någonstans. Och det är klart att det börjar uppifrån. Om du tror att man ska sitta på ett kontor ensam i något hörn, ha 4 stycken executive assistants utanför och knappt ta ett möte, då ska du kanske jobba på något annat ställe. Jag försöker ändå kunna ta på den här innovationen och den här kulturen för att det är många konkurrenter som försöker göra det ni gör. De kopierar era spel. De lyckas inte, eller hur? Vad tycker du? Nej, men det gör de inte. Nej. Och varför gör de inte det? Vad är det som är så svårt? Vad är det secret sauce? För det första så är det så här att om du redan från början tänker att du ska kopiera något, då har du ju redan förlorat innan du har börjat. Därför att om någon tänker att vi ska kopiera iPhonen, då kommer du aldrig göra en bättre iPhone än iPhone gjorde igår. Så om alla våra konkurrenter försöker göra det vi gjorde för 2 år sedan, då blir de ju inte bättre i det bästa av det scenariot de har än det vi gjorde för 2 år sedan. Och det kommer aldrig fungera. Så det är en parameter. Du kan inte kopiera det till en vinst. Det fungerar inte. Du måste hitta din egen väg. Det är nummer 1. Sen är det ju så här att det är klart att nu har vi volym. Vi är 19 000 anställda.
vi har fler ingenjörer och vi fokuserar. Vi är laserfokuserade, paranoida i det vi håller på med och gör det. Det gör ju att vi släpper ju fler spel än någon annan. Vi gör bättre saker än någon annan. Och då ska ett litet företag genom att kopiera det vi gjorde för 2 år sedan försöka göra det vi gör med så mycket större kraft. Det blir svårt. Om någon skulle lyckas ta sig förbi, då måste de hitta någon egen grej som är någonting helt annorlunda. Och det har ingen gjort. Mm. Det är ju ICE om några veckor, eller om någon vecka. Fantastiskt. Ja. Förra året så gick du dit med ett kanon 2022 i ryggen. Mm. Du gick upp på scen, du hade ett annorlunda budskap. Kommer du ihåg vad ditt budskap var? Nej, det minns jag inte. Karl, kan du påminna oss här? Känslan var att alla satt i det här rummet. Det var ett fantastiskt år. De var bakåtlutade och tänkte nu kommer det bara någon slags kärleksförklaring till alla anställda. Och du hade suttit uppe under natten och snickat upp någon PowerPoint där som var väldigt svart och vit. Ja. Och sa, det här är katastrof. Jag känner att innovationen håller på att försvinna i bolaget. Ja, ungefär så. Ja. Vad kommer du ha för budskap i år? Jag har inte riktigt tänkt ut det än, men jag kan ju säga så här att det är ju inte så att jag åker till ICE och är nöjd och glad och tycker att det här är någonting som vi ska fira och allting är toppen. Så fungerar det inte. Man är ju lika rädd när man går dit varje år, för det är ju ett nytt år alldeles strax. För snart är det midsommar och sen blir det julafton igen och sen sitter vi här en gång till. Så det är ju övermorgon så ska vi ju gå på ett nytt ICE, även om det är ICE redan imorgon. Men du återkommer hela tiden till ett ord jag tycker är väldigt intressant. Paranoid. Ja, det tycker är jag det om. någon slags drivkraft hos dig? Jag har blivit förbjuden att använda det i kvartalsrapporterna. därför att styrelsen kommer från i stora delar av USA och England och de tycker att det är sjukligt att vara paranoid. Ja, men du är Och liksom det är det ju. det till... Ja, men jag tycker att man ska liksom hela tiden se sig om, undra vart man ska, fundera över det och driva framåt. Och för mig så, nu får jag inte säga det igen för då kommer ni skriva det överallt. Men för mig så rimmar det lite grann ihop. Mm. Givetvis fel. Ja, ni släppte ju många spel som ni kommunicerade vissa då på ICE förra året. Hur många spel kommer ni släppa det här året? Det kommer vi gå ut med då. Vi kommer släppa fler spel men inte så många mer spel. Vi släpper ju 110-120 spel i år och det är ett bra antal. Vi har kommit upp i volym, vi ligger rätt. Låg lite bakåt lutat i 2023 så det kommer mycket mer spel under andra halvan då utav 2023. Jag jobbar nu med att försöka få fram spelen lite tidigare men volymen kommer inte vara någon exceptionell ökning, men en liten ökning på några punkter. Varför är det viktigt att komma med så många nya spel? Attention span är kort. Det gäller att se till att fånga alla olika smaker som finns. Det gäller att ha lokala spel för olika marknader. Det gäller att hitta de spelen som ska in i Indien. Det gäller att hitta de som ska ut i USA. Det gäller att bygga craps till USA långt innan man lanserar så att man har det spelet. Och se till att nu spelade du craps för inte så länge sedan och då gäller det att se till att dice throwen fungerar. Spelade jag craps? Ja, jag tror du kastade lite tärning. Ja, det gjorde jag. Ja. Stämmer. Monaco. Ja. Och då gäller det liksom att göra alla de grejerna. Så man måste se till att ha den bredden för alla marknader, för alla olika personer. Och ni har ju jättemånga studios. Ja. Varför behöver ni ha så många? Är det viktigt att i USA behöver ni ha en i varje delstat för att det krävs. Men i Europa, varför har du så många här? Vill man ha en lokal liksom, kännedom? Vill man ha på sitt språk? Varför det? Det känns ju bara dyrt, eller? Ja, det kostar ju pengar att ha en studio, men det kostar också det drar mycket folk. Och om man har en stad som, om vi skulle ta Stockholm som ett exempel, så finns det ett ekvilibrium där det, så här många kan man liksom anställa i ett bolag i en stad med 1 miljon personer. Man kan inte anställa hur många som helst. Så det blir lite personalomsättning och det ska komma och det ska finnas ett visst antal personer som man tar in. Så det finns liksom en nivå. Den nivån gäller att man hittar och så ska man ligga på den nivån. Och när den är nådd, då får man sätta upp en ny studie för att expandera. Och det sker hela tiden i nästan 2 års cykler. Så att vi har alltid då
just nu 2, 3, 4 studios på gång i Europa för att se till att vi tillgodoser demand. Och även om vi har det så blir det givetvis lite slack ibland. Och varför vill man spela live? Varför är det så intressant? Är det för att man vill ha sällskap? Man litar mer på en människa än en dator? Varför tror du att man spelar så mycket live? Ja, det är massa olika aspekter på det. Men en aspekt är givetvis att vi söker oss till mänsklig kontakt. Jag sitter ju här, vi tittar inte på tv eller skickar ut det gör vi väl också. Men det finns en TikTok, man vill se riktiga människor, det finns liksom korta videos, man vill liksom ha en mänsklig kontakt. Jag tror att den är otroligt viktig och den blir ändå viktigare ju mer digitala vi blir. Att det ändå finns någonting som är mänskligt kvar. Annars lever vi ju i någon immateriell värld. Liksom. Så det är en aspekt. Men sen är det ju också så att du ser vad som händer. Så även om vi blandar in RNG, alltså slumpmässiga element i våra spel, så finns det en attraktionskraft i att du faktiskt ser det. Du ser att det är 8-deck blackjack. Korten ligger där. Du vet att de är där. Och det skapar en tilltro, det skapar en excitement och den känns på riktigt. Inte att det är ett digitalt kort som kommer utan den är på riktigt. Så jag tror att den är viktig och den bidrar. Hur viktigt är det vilken typ av dealer man har? Om en spelare spelar så försvinner dealen om den gör ett bra jobb. Man blir så tvärfokuserad på spelet så dealen försvinner till stor del. Men det bygger på att dealen beter sig rätt och är artig och trevlig och givetvis säger och gör rätt sak och inte gör några fel. Och gör man inte några fel då blir dealen relativt sett indifferent. Men vilken typ av dealer konverterar bäst? Jag skulle kunna säga så här, men här är det lite bättre kvalitet och då får jag fler. Karl och Erik, om de skulle vara dealer på varsitt bord, vem hade konverterat bäst? Ja, de är så snygga båda två så det spelar ingen roll. De ser pålitliga ut, de är säkert trevliga, de är säkert ut. Ja. Det ska funka helt enkelt, det är det viktiga. Ja, det är det. Och det finns ju, jag tror att det finns lite olika smaker beroende på vem man är och jag kan ta ett exempel. Hastigheten som en dealer agerar på är viktig. Du får varken stressa eller vara för långsam. Du ska hitta den här rytmen och den ska vara rätt så att du känner dig komfortabel. Om du blir stressad om du går till ett kasino, då det är inte bra. Om ni tycker det går för långsamt, det är inte bra. De parametrarna är viktiga, till exempel. Och vi ska inte prata så mycket om regleringar i USA, för det är ingenting som varken du eller jag styr över. Exakt. Men nu om det kommer fler delstater som öppnas upp och blir reglerade, hur lång tid skulle det ta för er att sätta upp en studio där från att beslutet kommer klart till att spelen blir godkända och går live? Först så kommer det en lag och sen så kommer regleringen av en regulator eller någon form av myndighet. Och den myndigheten ska då skriva ner alla regler om hur lagen ska implementeras i en delstat. Hela den processen brukar ta någonstans mellan 6 och 18 månader innan det där är klart. Och vi kan då börja kanske när vi börjar ana hur det ska bli och jobba med regulatorn. Så något år, kanske 1,5 skulle kunna ta 2, skulle inte gå fortare än 6 månader i något fall. Så något år eller 1,5 är nog en rimlig. Så då kan man själv ha lite koll då hur regleringen funkar och hur lite så. Och sen ska man inte glömma att ibland har det gått mycket fortare än vad folk tror. Så när alla tittade på Illinois och Indiana som fortfarande inte är reglerat så kom ju Pennsylvania. Så ibland så går det lite fortare och så beror det lite grann på hur mycket de lyssnar på varandra. Och vi ska prata lite om slots också, för det är ju den andra delen. Fantastiskt. Men inte lika fantastiskt som Live Casino, för den har inte gått lika bra. Nej, och ni förvärvar ju NetEnt och med den businessen kom mycket av slottsbusinessen. Varför har den inte gått lika bra, tror du? Givetvis skulle vi kunna gjort massa saker mycket bättre. Det är som vanligt att skulle man titta i backspegeln så kan man ju alltid hitta saker som man
vill göra annorlunda. Men den största anledningen till att vi har inte riktigt nått vad vi tycker att vi borde göra och förmodligen inte ni heller, det är ju att det tog lite för lång tid. Tekniken in i nätet var lite för dålig, tog lite för lång tid att göra om. Det finns inte någonting kvar av den, vi har byggt om allting. Det tog nästan mellan 6 och 12 månader längre tid än väntat. Och var egentligen inte klart för den andra halvan av 2023. Nej, och det här förvärvet var ju någonting som du verkligen var taggad på att göra. Som du har sagt, egentligen när det började väl var det någonting du var sugen på att köpa. Om du visste det du visste nu, hade du hellre sett att ni hade byggt allt det inhouse och fått er kultur, er fantastiska innovation, eller behövde ni det förvärvet för att... Vi behövde det förvärvet. Och här ska man måste vara ödmjuk och reflektera. Och så ska man inte svara så här, men mitt svar är blankt nej. Men det är inte ett arrogant nej, utan det är liksom, nej, jag hade gjort samma sak igen. Men jag hade givetvis lärt mig av de sakerna som vi gjorde under den här och kanske inte behållit vissa saker utan bytt dem direkt. Men vi behövde den tekniken, vi behövde den positionen, vi behövde bli en komplett kasinoleverantör till våra operatörer där vi både har slots och även live. Men framför allt behövde vi de brands och de mekanikerna i våra livespel. Mm. Och har ni nu, för det låter som att du sa att ni byggt om tekniken. Vart är ni nu i den resan? Har ni lyckats integrera det förvärvet och er kultur liksom speglad där nu i slottsdelen? Och ja, den delen? Jag tycker det. När vi sitter här nu så när vi släpper ett spel på NetEnt idag så rör det inte någon kodbas någonting som fanns när vi köpte det. Och den hände någonstans efter andra halvåret av 2023. Prestandan är bättre, leveransen är densamma och spelen kommer ut. Jag är nöjd. Och det är ett bolag och en kultur. Och i och med att du sa att du var orolig att du inte var riktigt nöjd när det hade det där 22-året. Vad var liksom budskapet till NetEnt-gänget? 2023 eller? Ja. Det tog för lång tid. Och NetEnt hade en resa att gå från att vara lite fat and happy till att få lite studs i benen och lite fart framåt. Och det är ingenting det är bara att bita i. Men så 2024 nu, vad ser du fram mest det här året? Där håller jag ju med att en lite stabilare värld eller lite bättre förutsägbar värld hade varit skönt. Det hade varit skönt om det inte var 2 krig och hög inflation och hög ränta utan vi kom tillbaka till en värld som var lite tryggare och lite bättre. Det tror jag skulle skapa ett bättre företagsklimat, inte bara för oss utan för alla. Och det drömmer man nog faktiskt om. Och vad skulle du säga är största risken här nu det här året? Om man vill investera i Evolution, vad skulle du säga är största risken? Är det regleringar? Är det konkurrenterna? Är det att ni tappar innovationskraften? Du är inte tillräckligt paranoid? Vad är liksom största risken i det här caset? Jag vill inte koppla det till någon investeringsstrategi eller vad man ska göra för sina pengar. Men det jag är mest rädd för när jag vaknar på nätterna det är att tänk om jag har tappat det. Tänk om jag inte har hunger. Tänk om inte är jag verkligen tillräckligt bra? Så jag har prestationsångest för att se till att leverera till alla som äger och till alla som är i bolaget. Där är min oro. Sen är det så här att omvärlden den är alltid flexibel och dynamisk. Men det viktigaste som vi har är att göra det bästa vi kan av den situationen som är idag. Och det tycker jag vi är bra på så länge vi har den hungern. Hur hanterar du din prestationsångest? Jobbar hårdare. Du har ingen
något litet budskap eller någon liten lapp i fickan du läser på? Jag duger som jag är. Nej, i min ficka ligger det bara lappar som säger att liksom, det där var inte tillräckligt bra. Du behöver inte vara orolig. Jag tror inte att det vi gör är bra nog. Ja. Det låter bra för kommande år. Du ska faktiskt få sitta kvar här Tackar. när vi välkomnar in nästa gäst som är Hannes Wallin. Jag tycker först och främst att vi ger en stor applåd till Martin Karlsson. Tack. Då ska vi se. Hannes Wallin, finns du här med oss i kulisserna? Då säger vi välkomna upp. En stor applåd. Välkommen Hannes. Du är grundare av Fractal och du har varit vd fram till december 2023. Precis, stämmer. Välkommen. Tack. Fractal Gaming, eller Fractal grundades ju 2010, men redan 2007 egentligen så släppte ni produkter. Hur har det varit att bygga upp det här bolaget och var kom den här idén ifrån? För ni har ju datorchassin då bland annat som vi ser här så fint i bakgrunden. Precis, nej, men det har varit en väldigt spännande resa till att börja med och jag är väldigt stolt över att ha varit med att bygga det här bolaget. Och jag kan berätta lite bakgrund och historiken. Själva varumärket grundades 2007, men vi hade första verksamhetsåret 2010. Och jag började min bana som entreprenör när jag var ganska ung, 99, så jag var 17 år gammal. Och jag hade alltid varit datorintresserad och teknikintresserad, hade byggt mycket datorer och mekat och försökt optimera datorn på bästa sätt. Och på den tiden så fanns det knappt några gamingprodukter på den svenska marknaden. Och jag såg att det började komma internationellt sett. Så jag startade eget och importerade olika gamingprodukter och sålde på svenska marknaden. Allt från gamingmöss till datorlådor och olika kylningsprodukter. Hade alla produkterna i mina föräldrars garage ett tag innan vi växte ut det. Och sedan drev jag den här distributionsverksamheten i ett antal år. Och jag lärde mig då gamingbranschen genom hårdvara och såg då tyckte att det fanns en möjlighet att göra någonting annorlunda. Och det som jag tyckte saknades på marknaden var gamingprodukter med en mer mogen och elegant design. För den rådande stereotypen på den tiden och faktiskt fortfarande ganska mycket idag är att gamingprodukter skulle vara ganska spaciga, lite aggressiv design, mycket ljus och bling och så vidare. Och resonemanget vet jag var att man tyckte att den genomsnittliga gamern var en tonårig pojke och att de skulle gilla den typen av design. Och jag menar då att man hade missat att gaming hade blivit så pass mycket mer mainstream och mycket mer utbrett, gått upp i åldrarna. Jag tyckte då att det borde finnas plats för ett varumärke som kunde göra gamingprodukter med en mer mogen, elegant och lite mer minimalistisk design. Så det var så det började. Så varumärket som sagt startades 2007. Jag insåg rätt snabbt att jag inte kunde driva både mitt gamla distributionsföretag och Fractal. Så jag bestämde mig för att sälja mitt gamla bolag för att kunna satsa på Fractal helhjärtat. Var det så du fick in kapital så att du kunde börja bygga Fractal, att du sålde ett gammalt bolag? För att jag tror att kapitalanskaffning är väldigt intressant för många att höra. Det är säkert många som vill starta eget bolag och är intresserade av den entreprenöriella resan. Hur har du tänkt med att ta in kapital, växa lönsamt? Hur gör man där? Precis, men vi hade ju en liten grundplåt då från att jag hade sålt mitt gamla bolag. Det var inte jättemycket pengar, men jag hade också en tidig investerare som hade köpt mitt gamla bolag då. Men vi bestämde oss från början att vi skulle försöka bygga det här utan
för mycket externt kapital. Vi hade lite banklån och så, men vi tog aldrig in något externt kapital efter startpunkten. Och vi satsade från början på att försöka bygga en skalbar, effektiv struktur med ett kassaflöde som var hanterbart. Och det gjorde vi genom att förhandla med leverantörer i Kina, så vi fick bra betalningsvillkor, att inte ha för mycket lager på balansräkningen och givetvis hålla i kostnaderna. Så vi har inte levt så mycket med externt kapital utan lyckats göra det på egen hand. Sen så tror jag att om man ska ge tips till andra så är det givetvis väldigt olika beroende på vilken situation man är i, vilken bransch man är i, vilken situation man har, och givetvis kan det finnas många anledningar till att ta in externt kapital. Men jag tror ändå att många entreprenörer kanske säljer lite för tidigt och tar in ägare lite för tidigt, och då kan man också göra att man tappar inflytande i bolaget. Så jag tror att mitt tips är att försöka hålla i det lite längre och inte ta in för mycket kapital. Du tänker att det kanske går lite långsamt då? Hur har du sett på det? Hade det gått snabbare om du hade tagit in mer kapital, eller du känner att takten har varit bra? Men vi hade ändå en väldigt snabb och framgångsrik start i bolaget, så att vi hade inte riktigt det problemet. Jag vet att när vi startade bolaget så pratade jag och några av de som var tidigare i bolaget att det varit väldigt häftigt om vi hade kunnat nå 100 miljoner omsättning och att vi skulle ha 20 anställda. Och det var ett mål som vi såg flera år framför oss då, men det lyckades vi nå redan efter 18 månader. Så det gick väldigt snabbt i början. Och i och med att vi hade en positiv kassaflödescykel så behövde vi inte så mycket nytt kapital. Sen så är det klart att hade fått in lite mer kapital kanske efter ett par år, så det är möjligt att det hade kunnat göra en snabbare tillväxt. Men för vår del så var inte det viktiga katalysatorn från början, utan vi lyckades komma ut med en framgångsrik produkt, vi lyckades få synlighet på den här produkten och slå på en global marknad. Och redan era första produkter slog ju globalt, så vi ska prata mer hur ni jobbar med produktlansering och hur det har varit en del i er framgång. Men jag måste bara fråga, Martin och jag pratar ju mycket om hans ledarstil och hur han är som ledare. Hur skulle du säga att du är som ledare? Oj, ja, det är en bra fråga. Jag tror att jag nog uppfattas som väldigt engagerad. Jag lägger ner mycket tid på att försöka förstå alla delar i verksamheten. Jag tror att det är en viktig del om man ska vara vd. Man måste vara en slags generalist i att kunna ha en bredd att förstå alla olika delar av segment. Man kan inte vara expert på allting, men man måste ha en bra känsla för alla delar i bolaget. Jag tror jag är ganska bra på att lyssna och att förstå andra människor. Och i och med att jag också har gjort nästan allting själv från början i bolaget. Jag har utvecklat produkter själv, jag har sålt själv och gjort marknadsföring själv, så tror jag att jag kan ha en ganska bra förståelse för alla medarbetares olika utmaningar. Och du är väldigt entreprenörmässig, kan man säga. Man måste hitta andra ord när man inte kan uttala dem. Men för att efter IPO, ni har inte haft det jätteenkelt. Det har skett många externa faktorer som ni inte har kunnat påverka. Hur har du som entreprenör lyckats parera det? Nej, men det var ju ett par... Covid och bland annat. Precis, men det var ett par olika faktorer som... Vi hade ju en bra period under pandemin där försäljningen ökade väldigt mycket när gaming blev väldigt, väldigt hett och alla skulle köpa en extra gamingdator hemma och så vidare. Sen så hade vi ett par olika svårigheter. Det var brist på grafikkort. Det var extremt höga fraktpriser bland annat. Och lite sådana saker som satte käppar i hjulet för oss. Så att vi hade ju ett ganska tufft 2021 och även stora delar 2022. Och eftersom vi noterade bolaget i februari 2021 så var det givetvis en tuff utmanande period. Att dels att man som ett noterat bolag så behöver man redovisa sina resultat hela tiden. Var det jobbigt? Det var lite jobbigt och det inte gick så bra och vi hade en aktiekurs som gick ner. Och man kände ett annat typ av ansvar också när man hade många nya aktieägare som hade satsat på en.
Det var lite annat läge när man hade ett fåtal aktieägare som man kände sedan en lång tid. Så att det var lite tungt att man kände att man inte levererade på de som hade satsat och trott på en. Men vi resonerade som så att vi ansåg att det här var externa faktorer, eller det var externa faktorer, och vi trodde att det sannolikt skulle vända. Och därför resonerade vi att vi ska bara jobba vidare, göra det vi är bra på, vilket är att utveckla bra produkter förutom på marknaden. Och så kommer de externa faktorerna att vända, vilket de sen också gjorde då i slutet av 2022 och nu i 2023, så vi har haft en rejäl återhämtning, eller comeback kan man säga. Och hur jobbar ni med produktutveckling och ta fram nya produkter, och produktlansering ska vi också komma in på. Men vad tycker du är viktigt när du tar fram en ny produkt? Jag tror att framgångsreceptet för oss är att vi alltid har varit väldigt nära kunden och marknaden. Vi läser på enormt mycket och analyserar mycket kunddata med olika beteenden. Vår bransch är ganska tacksam på det sättet att det skrivs väldigt mycket om produkterna. När vi släpper en produkt eller en konkurrent släpper en produkt så sker det kanske 50-100 tester av produkten, och det är enormt många olika kommentarer både i forum och på YouTube och så vidare. Så det är ganska lättillgänglig information om man vet hur man ska hantera och analysera den på rätt sätt. Så att förstå vad kunden vill ha och sen verkligen lägga vikt vid att förstå också vad det som är det viktiga kunden vill ha. För det är lätt också att hamna i situationen att man ska försöka göra alla olika features. Så att prioritera och sortera efter kundens behov, det tror jag har varit framgångsreceptet för oss. Jag frågade ju Martin vad som var grejen med live-casino och varför kunderna gillar deras live-casino så mycket. Vad är grejen med era datorchassin? Varför vill kunderna ha dem? Designen har ju varit en väldigt viktig faktor. Att vi har haft en rätt särpräglad utseende på produkterna. Det har vi givetvis kombinerat då med en god funktionalitet. Det räcker inte att bara se snyggt ut, det måste fungera väldigt bra. Så vi har jobbat mycket med användarvänlighet och kvalitet och en hög anpasslighet av produkterna. Så en kombination av den skandinaviska designen som har stuckit ut på marknaden med en god kvalitet och rätt funktioner. Och vad tror du ni gör annorlunda mot konkurrenter som också gör datachassin? Men jag tror just det är den kombinationen. Och dels så finns det inte någon annan som riktigt har den typen av skandinavisk design som vi har. Och jag tror att vi har nog kanske varit... Jag tror att vårt framgångsrecept har varit att vi har varit extra nära kunderna när vi har tagit fram produkterna. Att förstå vad de verkligen vill ha. Så det är en mix av de här sakerna som har gjort att vi har hamnat rätt. Och jobbar ni när för att ni ska ju lansera nya produkter i år. Ni har inte sagt riktigt när och riktigt vad ännu. Men hur viktigt är det med lansering och hur jobbar ni med det? Nej, men det är väldigt viktigt. Det är en väldigt mycket mediebrus i världen generellt sett idag, men speciellt sett på vår marknad. Det släpps väldigt mycket nya produkter. Så det är svårt att slå igenom och höras. Så ända sedan starten har vi arbetat mycket med att hitta ett bra lanseringskoncept. Och det tycker jag att vi lyckas väldigt bra med. Men egentligen så är det ganska enkelt och också ganska kostnadseffektivt. För det vi gör är att vi ser till att vi tar fram en riktigt bra produkt och sen sätter vi den i händerna på en stor mängd olika testare, recensenter, influencers på YouTube och så vidare. Och vi koordinerar också detta så att det sker på lanseringsdag. Så att de här olika testarna får produkten på förhand. Har då embargo så de inte får släppa det innan lanseringsdagen. Och när produkten lanseras så kommer det ut en ganska stor mängd innehåll och material om produkten. Och på så sätt är också vår bransch ganska tacksam att man testar produkterna. Det är väldigt mycket tester och recensioner. Också lite utmanande, för släpper du en produkt som inte är bra så säljer den inte alls. För att då så det är viktigt att få bass och få många att testa och det ska skrivas i forum. Precis. För att få det bra i tester så sprids det sen med word of mouth och många litar på de här testerna och recensenterna som har hög integritet. Så att ha det här bombnedslaget på lanseringsdagen med en stor mängd koordinerade
tester som släpps. Det har varit vårt recept. Mm. När jag, Carl och Erik satt och funderade på upplägg och på den här kvällen och vad vi ville få ut av dig och gästerna här, så var vi väldigt fokuserade på entreprenören i centrum. Hur viktig är entreprenören och grundaren som vd och har en central roll? Och vad skulle Fractal vara utan Hannes som vd? Och det här var precis, jag tror att det var en vecka innan du meddelade att du skulle avgå som vd. Ja. Och då undrar vi såklart, hur viktig har du varit för Fractal och hur viktig kommer du vara framöver? Och när vet man att det är dags att lämna över till någon annan som kanske kan växla mer än vad du kan? Jo, men jag får väl ändå tro att det har varit ganska viktigt för bolaget i att bygga det. Men sen så givetvis så är det ju en insats av en stor mängd personer. Och det är inte en enskild person. För min del så har det här beslutet växt fram under en tid. Och bakgrunden är egentligen att vi har väldigt stora tillväxtambitioner de närmaste åren. Vi ska lansera nya produktkategorier som vi pratade om lite innan, vilket är ett väldigt stort steg för oss. Och vi ska bli ett bolag som är väsentligt mycket större än vad vi är idag. Vilket också innebär ganska mycket strategiska utmaningar. Och så som jag har tänkt, så som vi har planerat nu i styrelsen och med den nya vdn, är att i och med den här förändringen, att jag går från vd till ordförande, så har jag mer tid att lägga på strategisk utveckling och kan på så sätt stötta ledningen, och jag kan frigöra mig lite från det operativa dagliga arbetet och fokusera mer på strategi och utveckling och då hitta en bra samarbetsmodell med ledningen. Och jag tror att det var rätt tillfälle för oss nu. Jag tror att jag har varit rätt att bygga bolaget upp till där vi är idag. Vi har gått från 0 till 100 anställda. Men jag tror ändå att det kan finnas andra personer som är ännu bättre med att bygga det härifrån. Det kommer in lite andra utmaningar när man växer ett bolag och så går från 100 till 300 anställda. Det är andra typer av mer organisatoriska utmaningar. Och det är Jonas Holst nu som tar över som vd. Hur tror du han kommer vara som vd till skillnad från dig? Men jag skulle nog vilja prata om likheter än skillnader faktiskt. För att jag tycker att vi är lika på många sätt. Vi är båda ambitiösa och drivna. Vi är nyfikna och vi är också rätt breda. Alltså kan lite om allt. Inte experter på allt, men har en hyfsad bredd så som jag tror är viktigt. Sen så tror jag att han är bättre än mig på att bygga en starkare organisation när vi ska skala upp och bli ännu fler. Att bygga en starkare kultur och så vidare. Det tror jag att han kan vara ännu bättre än mig på. För jag kan tänka mig att när beslutet när man väl börjar tänka i banorna att jag kanske vill lämna ifrån mig det här nu. Hur resonerar man när man ska hitta en ersättare? Vill du ha någon som är lik dig själv? Liksom? Tycker att det var att du är bra? Eller hur gick tankarna? Liksom? Nej, alltså... jag försökte väl se vilka egenskaper som var viktiga för Fractal kommande åren. Och jag såg just den här organisatoriska utvecklingen, att arbeta väldigt mycket mer med personalfrågor. Det gör man givetvis när man bygger ett bolag från scratch också, men det kommer bli ännu mer i fokus när vi ska bygga från 100 till 300 anställda. Från 0 till 100 anställda så kan man hålla ihop det lite, man är ett mindre team och så vidare. Men när man ska skala upp bolaget så krävs det andra egenskaper. Så jag letade väl efter de faktorerna, men ändå att hitta någon som ändå har den här entreprenöriella viljan. För jag tror ändå att vi kommer fortfarande vara ett relativt litet bolag jämfört med många andra bolag. Och under en tillväxtresa så måste man ha den här entreprenöriella gnistan kvar. Och det var det jag såg hos Jonas. Och han har arbetat hos oss nu 1,5 år. Han var ju säljchef innan han blev vd. Och något drygt år efter att han har varit hos oss ett år så tyckte jag att Jonas har nog den här potentialen i att axla vd-rollen.
Och du som styrelseordförande kommer vara mer strategisk. Kommer det vara lätt att inte lägga sig i, tror du? Ja, nej men jag har pratat med ganska många som har erfarenhet av den här typen av skiften. Och det är väl det som alla har sagt, att se till att särskilja styrelsearbetet mot operationella arbetet. Speciellt när man som grundare ska lämna ifrån sig det man har byggt. Så fort man är inne och rotar i det operationella så är det väldigt stor risk att man förminskar vdn och att man inte skapar en bra spelplan helt enkelt för den att verka. Så vi har pratat väldigt mycket om det, om hur vi ska lägga upp arbetet och vad styrelsen ska göra och vad ledningen ska göra, så att vi inte blandar ihop det. Och att jag inte underminerar vd:s arbete genom att lägga mig i saker som jag inte borde lägga mig i. Och hur går snacket kring försäljning? För att ni säljer ju inte via... Ni har ju ingen direktförsäljning, utan ni säljer via Amazon och via... Inte Kjell & Company, men ni säljer via olika typer av distributörer. Vad är för- och nackdelarna där, och varför har ni inte det direktförsäljning? Det känns som att Amazon tar ju en katt liksom för att ni ska sälja där. Ja, nej, men vi tog det vägvalet redan ganska tidigt i bolagets historia att övervägde direktförsäljning. Men det vi säljer via idag, vilket är primärt e-handlare som antingen köper direkt av oss eller köper via distributör. De har en så pass enormt effektiv logistikmodell och tar inte överdrivet mycket marginal heller för den. Och just datorlådor då, som är relativt skrymmande i förhållande till värdet, insåg vi att sälja dem själva och skeppa dem från ett par lager runt om i världen. Vi skulle inte tjäna mer pengar på en sån direktförsäljning än vad vi tjänar via en försäljningskanal. Så då tog vi beslutet att istället fokusera på att bredda vårt försäljningsnätverk, eftersom det ändå tar ganska mycket tid och energi för en verksamhet att sätta upp en direktförsäljning. Och det lyckas väldigt bra. Nu kommer vi inte att utesluta direktförsäljning för all framtid. I våra nya produktkategorier som vi kommer att lansera här framöver så finns det produkter som har lite bättre volym till värde-ratio. Som gör att det kommer vara lönsamt att sälja dem direkt. Plus också att vi ser ändå att det finns ett marknadsföringsvärde att sälja direkt. Man skapar en direkt kontakt med kunden som är värdefull. Och vad tror du att ni är om, säg 10 år? Vad tror ni kommer att ha för... Om du får bara spåna fritt. Vad tror ni, vad kommer det vara för typ av produkter? Kommer datalådorna vara så här stora? Eller vad tror du? Vår ambition nu är att bredda oss in i ett antal nya kategorier. I år kommer vi lansera 2 nya produktkategorier och vi har även planer att därefter lansera ett antal nya produktkategorier. Och vår ambition då är att vi vill vara en leverantör till det som vi kallar för gaming-spacet. Så allting från datalådan till runt omkring, till liksom skrivbord och skärm och allting runt omkring. Och det finns ett antal olika kategorier där som vi tycker är intressanta. Så att vara en i princip helhetsleverantör av det här gaming-spacet med en väldigt särpräglad designprofil, en särpräglad kvalitet. Att sätta kundens behov i fokus, innovativa funktioner och så vidare. Det är så jag tänker produktmässigt. Bolagsmässigt så ska vi bli väsentligt mycket större än vad vi är idag. Ett antal gånger större. Vi ska växa med lönsamhet. Och hur ska ni lyckas med det? Ja, men vi ska egentligen fortsätta göra det vi har gjort i alla år. Vi har vuxit med lönsamhet historiskt sett. Även om vi hade en liten dipp nu 21 och 22 så har vi varit lönsamma varje år sedan starten, vilket vi är väldigt stolta över. Så vi har ändå lyckats kombinera en tillväxt med lönsamhet. Det är givetvis så att vissa år så kan lönsamheten ta lite stryk om man satsar hårt på nya kategorier. Och vi är också ödmjuka inför att det är en utmaning att ta sig in i nya kategorier. Men en kategoriexpansion är väl det som
ska ta bolaget till att bli ett betydligt större bolag. Och är det USA som är förhoppningen det här året nu? I USA är förhoppningen vad gäller Amazon i alla fall. Vi har historiskt sett inte sålt speciellt mycket via Amazon. Men vi har nu direktförsäljning både i Europa och USA. Europa har kommit igång rejält nu under 2023 och USA kommer igång nu 2024. Vi har första leveranserna nu i januari faktiskt, den här månaden. Amazon kommer faktiskt vara en ganska viktig tillväxtfaktor för oss de kommande 1-2 åren här. Eftersom vi inte haft någon representans där knappt på Amazon så ser vi möjlighet att nå ut till fler kunder på så sätt. Ja, väldigt spännande. Carl, du är expert på gaming, innovation. Vad tror du om 10 år? Vilken typ av produkter tror du Fractal ska satsa på om du får tänka fritt? Om man vänder på frågan så en sak vi ställer oss ofta frågan i vår investeringsprocess, det är kan ett bolag bli 10 gånger större? Och det kan man i alla fall säga att om Fractal, de har ödet i sina egna händer och det är definitivt ett bolag som kan bli 10 gånger större i omsättning utan tvekan. Och någonstans det vi tror på är väl att det är svårt att hitta ett bolag som är turnaround, som förlorar pengar och går in och förändrar saker och gör det bättre. Då är det bättre att leta med ljus och lykta efter de som har en stark kultur, bra produkter, gjort det länge, så gör samma sak. Så vi hoppas väl också att ni ska fortsätta samma sak. Sen ska man som investerare alltid vara väldigt paranoid när det kommer in nya vd:ar. Och det är till och med en faktor som vi själva ibland underskattar. Paradox var ett exempel där till och med grundaren fick komma tillbaka. Vi ser hur det går. Men det är faktiskt ett mycket större förändring än man kan tro att byta en vd. Så att det är otroligt svårt. Och vi spenderar så mycket tid och försöker ställa smarta frågor, åka runt och träffa. Och ändå kan det vara så svårt efter 1 eller 2 eller 3 år att utvärdera en person. Så jag tänkte bara en kul fråga till Martin. När du blev vd, fick du liksom fullt förtroende från dag 1? Eller måste man förtjäna det för att få lugn och ro på kontoret? Nej, man måste förtjäna det på något sätt. Jag tror att det finns inget så här clean cut att man går från grundare och sen så en dag så går man ut och byter roll och sen det måste finnas en tid däremellan när man jobbar ganska tätt tillsammans och den nya vdn får förtroendet. Tror jag. Det kan hända att det finns andra filosofier, men så var det för mig. Sen måste man ju som vd, har man varit vd i ett antal bolag under många år så vet man ju ungefär vad man ska göra med ödmjukhet men också bestämdhet. Det här tar jag. Det här är bra, jag hör vad du säger men vi ska göra så här. Så den finns ju också med i den och den kommer ju lite med tiden av att ha varit vd och då blir den processen ganska smidig. Alla vill samma sak, det tar sig tydligt befogenhet från den nya vdn. Man är kvar ett litet tag kanske då som grundare och sen så tar den nya vdn över. Så den perioden hade jag. Ni är båda bra kulturbärare och innovationsrika företag båda två. Hannes, är du också lika paranoid att konkurrenter ska kopiera er? Jo, men det måste man nog vara, tror jag. Ända sedan starten så har jag nog lagt lite för mycket tid på att titta på konkurrenter och om de försöker kopiera våra koncept. Och det har ju skett att vissa produkter från konkurrenter har sett lite liknande ut som våra. Sen är väl imitation ändå ett bevis på att man har lyckats med någonting så att man får väl vara lite glad för att man imiteras på det sättet. Men ja, man måste nog vara lite paranoid för sin omvärld om man ska kunna lyckas över tid. Erik, vad ska vi säga med de här slutorden? Nej, men mitt sista ord var väl om governance och bolagsstyrning och det är klart att det är en viktig fråga, förhållandet mellan ordförande och vd. Jag menar, i ditt fall Martin, vem var det som dödade myrstigarna till den tidigare vdn? Var det du eller var det Jens? Ja, men det var nog jag. Var du? Ja, så det kom ju till en punkt när det måste vara klart. Ja. Och den punkten måste den nya vdn, då måste man sätta ner foten. Nu är det så här.
Och då blir det så. Men sen när det gäller governance, det är ju någonting som, vi pratade om det innan vi gick upp sen, men det viktigaste med governance, även om det finns mycket regler och man skriver mycket i en IPO, man skriver mycket dokument, det viktigaste är intentionen hos den vdn som sitter. Att man vill göra rätt. Och att den personen som sitter verkligen försöker göra rätt varje dag. Då löser sig mycket av de där sakerna helt kemiskt. Det blir liksom rätt. Därför den tror jag är viktig. Så när man tillsätter någon och du precis har bytt, då ska man hittar man då, förhoppningsvis är jag ödmjukt rätt person, för jag vill göra rätt. Men hittar du någon som vill göra rätt, då löser sig de där bitarna. Avsikt är allt. Avsikt är allt, det är faktiskt så. Och grejen är att traditionellt har ju svensk bolagsstyrningskod, det är inte jätteförtjust i att en vd går upp och blir ordförande. Jag vet inte om det var PG Gyllenhammars fel att man tar attityder på något sätt. Men ni är 2 exempel, bolag, och de som ställer ut, Biogaia, Paradox, likadant, det har hänt. Jag tror att man måste ha ett öppet sinne. Man kan ha starka uppfattningar, men man kan inte boxa in. Det finns inte en kakform för alla företag, utan det är väl det kan funka hur bra som helst. Tror jag. Ja, otroligt snygga produkter. Ja, tack. Verkligen. Ja, jag tycker faktiskt också det. Jag gjorde en omröstning på Twitter för några veckor sedan. Och de tog priset. Så jag kanske ska bli en av era recensenter. Ja, absolut. Ja. Ja. Ja, med de orden tycker jag att vi tackar våra gäster jättemycket för att de kom hit. Hannes Wallin, Martin Karlsund, Karin Arnfeldt, Erik Sprinchorn och publiken. Tack så mycket. Tack så mycket. Grymt jobbat. Ja, härligt. Ja, jäkligt. Ja, tack. Ja, tack snälla. Han i alla fall. Ja, då vill jag påminna om att vill ni gå till Space Club så tar ni Nedervägen. Den här vägen hittar ni utställarna.